Ja, men det är ju många som frågar, är du skådespelare eller sångare eller är du musikalartist? Och jag gick musikgymnasium först innan jag gick någon teatergymnasium. Och sen har jag gått teaterskola, teaterhögskolan. Och så har jag spelat i band och sen har jag gjort lite musikal. Hedvig and the Angry Inch, Cabaret, nu senast De tre musketörerna. Jag är både och. Jag pluggade lite grann i USA en gång och där var det inte alls att man var tvungen att välja sida. Det är lite mer så här hemma i Sverige att ja, men är du skådespelare så ska du inte sjunga, eller är du sångare så ska du absolut inte skådespela, för det vet man ju hur det blir. Det kommer ju låta skit. Jag tror att man kan göra både och jag vill kunna göra både och. Nej, men det börjar med att jag gjorde Hedvig, det var nog min första sångroll. Och sen så gjorde jag Cabaret och sen helt plötsligt gjorde jag Musketörerna. Då var det tre musikaler på rad och bara hjälp, ska jag bli musikalartist nu? Bort från det här, liksom, den dramatiska teatern. Men jag har lyckats liksom kombinera. Jag har inte blivit så här placerad i ett fack som skådespelare, att det är antingen det eller det, utan jag får än så länge göra ganska mycket olika. Alltså jag är oerhört förtjust i så här välskriven dramatik. Ibland kan man få liksom pjäser som är, när varje punkt och varje kommatecken och varje tankestreck och utropstecken och frågor, när allting det betyder någonting. Och när man lär in att det blir som musik, det blir som ett musikaliskt stycke, ett verk så där. Det är oerhört häftigt, välskrivet, där varje karaktär pratar sitt eget språk och har sina egna ord. Och liksom, där replikerna föder handlingen och man slipper hitta på så mycket. Man slipper rädda upp en ganska dålig dramatikers usla verk. Egentligen är det inte sån enorm skillnad mellan att vara skådespelare och sångare. Man vill åt samma sak. Man vill beröra, man vill få människor att känna, att förstå. Man vill förmedla en berättelse, en känsla. Men i grunden är det detsamma. Alltså viljan är densamma. Och min smak på både musik och teater är nästan exakt densamma. Jag tror att mina starkaste sidor som skådespelare är att jag försöker bygga allting på en ärlighet och en lyhördhet. Och inför vad som är min uppgift i pjäsen. Och det tror jag att jag använder mig av i musikaliskt också. En uppriktighet och en lyhördhet och se vad är låten och förmedla den på bästa möjliga sätt.